Yes, och välkommen till ett ny motorlag. Nu ska vi köra lite. Ragga rum. Så vi tänkte öva lite bak. Jag vill bara allmänt bara köra runt här. Vid med fitsna. Men och ikväll så tänkte vi dö ut också. Så ska jag också filma. Ska vi dö ut köra lite. Se om man träffar på snuten och grej. Det är nice. Suger för en nu till. I'm sucking at it. Abo. Tjena, rulla. Race. Ja.
Jag tror du fick dålig start. Ja. Jag tror du fick dålig start eller något. Ja. Ja. Måste vara spännande den här jäveln, den har lossnat. Ja. Jag kan skumma fingret alltså. Nu har jag skratt åt den då, men. Ja. Så jävla sossigt. Ja, har lite att meka för mig för ikväll. Det är lördag idag så jag tänkte lägga lördagsraggen. Delvis för att jag inte kört mycket, men sen det här jävla däcket där, då fan i mig ett helvete att köra bakom med alltså. Därför ska jag nog se på fartfärgen till nästa sommar och köra mig ibland också. Där fick vi se gögo och snut ju. Nu har vi fan han har typ väldigt typ soffatorsk. Eller i min fiddy. Så vi måste ha tanka alltså. Det är en gött med snut. Vi kanske får ta bilen och tanka eller något. Ja, man ska tanka fiddyn för att det är ingen soffa ändå. Det är helt jävla tomt. Då såklart kommer ju snuten. Ja, det är gött. Yes man.
Men tack för att ni kollade och hoppas det var kul med slutklippet. Tills nästa video.